Micke Stare, återkomsten för din del, hur känns det så här dagen innan matchen mot Elfsborg? Ledande fråga, det känns väldigt bra självklart. Jag har varit här en månad nu och vi har bara haft en träningsmatch och nu får spela träningsmatch med Göteborg och med mycket publik på Ullevi, så det känns helt fantastiskt faktiskt. Just det där med publiken, vad har det för betydelse för laget att det kommer vara ett gäng tusen änglar där? Jag tror att det betyder mycket för fotbollen i stort, att få spela med publik är en helt annan sak. Men för en klubb som i Göteborg där man har en stor supporterskara och ett erkänt bra tryck, det är klart att det ger ju spelarna en extra dimension, så är det bara. Känslan i laget då, inför imorgon, hur ligger vi till med allt? Jag tycker det känns bra. Så jag tycker att vi har tränat bra, vi har varit väldigt fokuserade. Vi har de här veckorna både kunnat träna tufft och lite lättare och så. Så att jag tycker att vi också har en bättre skadesituation, även fast det inte är helt optimala. Satt en bra startelva och bänk har i Göteborg även imorgon. Hur mycket längtar du? Nej, men det är ju, det är klart att det är svårt att sätta procent, men det är mer än 100.